Hämta. Bia. Den här originalen inte blir moderniserad. Kanske man kan samla sånt så. När de håller på. Det lyser ju mycket. Gör det. Jag måste starta om batteriet dog. Bia. Det verkar vara moderniserad styrning. Jag har hört all the big ASEA Traction elevator. This one is still in original condition. Golfvägen 40. Det står ingenting om någon modernisering. Nej. Ska se om den... Jag tror den här stria är där. Nej, men testa inte sånt. Det var ingen S3, det var något annat. Sånt här också, precis som det är i Söderhamn. Jo, bara att den inte stämmer. Synd att de har digital styrning. Dit kan du åka stämma för en full tur. Ja, jag tyckte bara ett. Alltså det var inte någonting om här. That's it.